Då ska jag titta på rad 2 här och då börjar jag med G av X här. Jag vet att det är lika med 4 Så jag tar och sätter då X plus 1 i kvadrat lika med 4 och försöker bestämma vad X är. Så jag skriver här då att X plus 1 i kvadrat är lika med 4. Jag tar och tar kvadratroten ur på båda sidor så får jag att X plus 1 är lika med plus eller minus kvadratroten ur 4 som är 2. Så jag får två stycken alternativ här. Jag får antingen att x plus 1 är lika med minus 2, och så subtraherar jag 1 på båda sidor så får jag att x är lika med minus 3. Alternativ 2 alternativ är ju att x plus 1 är lika med plus 2. Sen ska jag ta minus 1 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 1. Så här får jag två alternativ för vilket x värde jag ska ha. Och nu är det så att här så står det inte att det finns två stycken x värden utan det är ett unikt x värde här. Så antingen ska det stå en minus 3 här eller så ska det stå en 1 här. Men för att bestämma vad som ska stå här så måste jag ta och räkna ut g av f av x. Vad det är för någonting och se om jag får det till 81 när jag sätter in minus 3. Om jag får det till 81 om jag sätter in x lika med 1. Okej, okay. Så vad betyder det här då? g av f av x. Jo, det betyder att jag tar funktionen f av x och stoppar in mitt x värde. Så jag tar och beräknar f av 1. Och min funktion f av x ser ut sådär. Så jag får då 1 upphöjt till 2 minus 1. Och 1 upphöjt till 2. Det här är ju 1. 1 minus 1 det är 0. Så om jag ska beräkna. Skriver g av F av 1 Sådär Så kan jag då byta ut Det här F av 1 Med resultatet som jag får här Så det här är detsamma som att beräkna G av 0 Sådär Och G av 0 då sätter jag in en nolla här i funktionen G Så G av 0 är Lika med 0 plus 1 Upphöjt till 2 och Det här är, ett upphöjt till det här är alltså 1. Och det blir inte 81. Så det här är då 1 är skilt från 81. Och det betyder att det här x lika med 1 inte kan vara det här alternativet. Så det där går bort. Och ska vi då räkna ut g av f av Minus 3 sådär. Så tar jag och räknar ut vad f av minus 3 är. Och f av minus 3, då får jag stoppa in minus 3 här så får jag minus 3 i kvadrat. Minus 1. Minus 3 i kvadrat, det är 9. Så får jag minus 1, det är lika med 8 där. Så g av f av minus 3 det är detsamma som g av resultatet jag får när jag har beräknat f av minus 3 och det är ju 8. Så det är detsamma som g av 8. Och g av 8, vad är det för någonting? Ja, då sätter jag in en 8 där så får jag 8 plus 1 i kvadrat. 8 plus 1 är 9, 9 upphöjt till 2. Det är ju 9 gånger 9 och det är 81. Så det här är lika med 81. Så när x-värdet är minus 3 så blir g av f av x 81. Och det betyder att här så ska det vara det här värdet x minus 3 som står i tabellen. Så x måste vara minus 3. Och vet jag att x är minus 3 så kan jag ju räkna ut vad f av x är. Så jag skriver här då f av minus 3. Det är då detsamma som minus 3. Det har jag ju redan räknat ut i och för sig. Men vi skriver det igen. Sådär. Och vad blir det här då? Jo, det här blir då minus 3 kvadrat. Minus 3 gånger minus 3, det är 9 minus 1, det där är lika med 8 så skriver jag en 8 där och sen ska jag beräkna vad f av g av x är när x är minus 3 så f av g av minus 3 sådär och då tar jag och räknar ut vad g av minus 3 är då tar jag och stoppar in en minus 3 där så får jag minus 3 plus 1 i kvadrat. Minus 3 plus 1, det är minus 2. Minus 2 i kvadrat. Det är minus 2 gånger minus 2. Det är lika med 4. Så f av g av minus 3, det är detsamma som f av 4. Sådär. Och f av 4, då stoppar jag in en 4 där. Så får jag 4 upphöjt till 2 minus 1. 4 upphöjt till 2, det är 4 gånger 4 som är 16. Minus 1, det är lika med 15. Så f av g av minus 3, det är detsamma som f av 4 och det är detsamma som 15. Så i tabellen där så ska det stå 15.